Välkommen till Ringside säger vi. Ja, Modo har 11 upp till HV på play-in-plats och nu ska vi träffa Adam och höra hur snacket går bland spelarna. Ja, för många dåliga matcher. Det har varit många bra matcher men samtidigt många lite sämre matcher som vi måste göra bättre. För det går inte att vinna varannan match och förlora varannan. Det blir tufft då. Och Jonathan kom in och gjorde ett par riktigt bra insatser här. Men sen mot Luleå hemma så ja, då funkar inte det defensiva spelet igen. Vad säger du om det? Nej, vi tappar lite av den noggrannheten som har gjort att vi har vunnit matchen på slutet. Vi släppte gubbar framför mål helt ensamma som kunde göra nästan vad de ville. Och det blir för lätt att göra mål och då är de ganska effektiva och gjorde några snygga mål som vi borde kunna gjort bättre. Men ja, vi måste göra en bättre match som helhet och kunna vara bättre defensivt hela tiden. För det ska inte vara så svårt egentligen att hålla gubbarna framför mål borta. Och som nu har varit ett tag så har det varit så att ni har fått slå i underläge. Många gånger. Hur påverkar det er mentalt? Alla matcher blir viktiga. Det kan ju, i längden kan det ta ganska mycket på en att veta att varje match måste vara vinna. Det här är det vi gör och vi ska alltid kunna vara förberedda hela tiden för att vinna. Och, ja, det ska inte vara något problem egentligen, men det skulle vara kul att kunna slappna av lite och känna att man bara kan jobba på. Hur jobbar ni i gruppen med de här bitarna, de här mentala bitarna? Inget speciellt. Det gäller bara att vara redo för varje match. Andreas är väldigt på oss att var redo mentalt och var redo fysiskt hela tiden och se till så man kan kunna göra sin bästa match varje match. Så det är det vi får jobba efter. Och nu har ni fått stå i båset från sett en period här mot Luleå. Och hur är det att stå i båset egentligen och titta på de andra när de spelar? Det är inte så kul såklart. Man vill alltid vara på isen, man vill alltid kunna hjälpa laget. Och Jonathan har gjort det bra på slutet och har förtjänat varje match han har fått tycker jag. Och för mig är det bara att jobba hårdare och försöka visa att jag ska stå. Ja, det är det jag vill göra. Och jag får jobba lite hårdare och visa verkligen att jag vill det. För det det är det jag försöker göra. Vad har ni fokuserat mest på i träningarna nu den här veckan? Det har varit försvarsspelet. Gå tillbaka till grunderna som vi gjorde första veckan när Andreas kom. Och verkligen så att vi alla vet vad som gäller och hur vi ska jobba. Och jag tycker att det har varit en bra vecka och vi har kommit tillbaka till det vi gjorde bra förut. Och det känns bra. Mm. Ja, nu väntar alltså dubbelmöte mot Malmö. Hur förbereder ni er för, vi tar exempelvis den här Malmö-matchen borta? Ja, nu försöker verkligen vara redo. Alla kroppar och se till så att vi är fysiskt redo och kunna åka dit och spela. Och sen så blir det, vi flyger dit så vi tränar på morgonen. Äter lunch när vi flyger och sen så är det bara ladda varje gruppe för sig själv och se till så att man är mentalt redo för att kunna jobba så hårt som man kan varje match. Så det är inget speciellt så, det är bara se till så att man är redo. Hur mycket specialstuderar man motståndarna inför varje match? Det är inte jättemycket. Det är egentligen om du har något speciellt som man ska hålla koll på. De flesta lag just nu spelar ganska lika och försöker ungefär på samma sätt. Men om det är någonting som är annorlunda så tar de upp det och visar. Och om det är någon powerplay-taktik som de har som man måste veta om så är det bra att kunna se det. Och man går igenom alla lag så man vet exakt vad man ska vänta sig. Och det är bara viktiga matcher för Modo? Ja, det är kul men det är ja, så ska vara egentligen. Men känslan är väl ändå att ni ska upp på en play-in-plats i alla fall? Ja, målet är det absolut. Jag tycker att vi, när vi spelar bra så är vi absolut ett lag som ska kunna gå dit. Det gäller bara att bli jämnare och se till att man är bra varje match. Så det är det vi jobbar efter nu. Jobba på. Tack.